Vad bra det går för dig. Ja. Ja, för nu har jag hår i ögat igen. Skrubb, borst, chauffress. Nu har jag hår i ögat. Så, fuck off. Där har vi kvittot, det vill vi inte titta på. Nej, för... Men underkläder för 750 gången, lägg av nu. Plats. Kan man... Ligg still, sa jag. Så börjar... Vad är dag? Det blir... Mm-hmm. Hej på er! Välkomna tillbaka till kanalen. Är du ny här? Välkommen till kanalen. Här gör vi ingenting professionellt, men vi har roligt. Låt oss dra igång dagens video. Titta normalt, det är ju inget jag kan, så det blir perfekt. Precis som vanligt. Nu ska jag bara göra en check. Hej på er! Välkomna tillbaka till en ny video. Och jag bestämde mig uppenbarligen för att sminka mig idag och det blev blev mycket mer än vad jag hade räknat med. Men jag tänker inte börja om, så vi kör på det här. Yes, Karlstad Hall. Här har vi 3 olika butiker. Vi har Lager 157, New Yorker och Normal. Ja, det är väl lika bra att vi bara kör igång, så vi kommer någon vart. Det här lär kanske ta en stund. Jag är inte säker än. Men vi... Åh, vilket ljud. Kan man hålla i dem försiktigt nu? Så. Det vantar. Som är helt i reflex. Sa jag att vi börjar med lager 157? Jag hoppas det. Vi börjar med lager 157 i alla fall. Reflexvantar. De har redan börjat att liksom skava. Jag hade det på mig dem igår. Jättebra ändå. Reflexvantar. Nu lägger jag undan dem för det här ljudet. Var ju inte... Jättebekvämt. Sen har vi, om jag försöker göra den här lite snyggare, en dretlång halsduk. Som är superfin i färgerna, tycker jag i alla fall. Och den är fantastiskt mjuk och supervarm. Hade också på mig den igår för första gången. Så ja, den är verkligen godkänd. Älskar färgerna. Jag köpte 2 stycken sån här. Basic, svarta, långärmade. Med lite urringat. Inte jättemycket urringat, men lite grann. För det är bra att ha, har jag insett. Varför vek jag upp den andra för att visa er också? För det var inte så att de ser exakt likadana ut i exakt samma storlek. Nej, tydligen inte. Men i alla fall, 2 stycken sådana. Alltid bra att ha. Bra basic-plagg. Jag köpte 2 par jeans. För jag kände att jag ville ha lite nya jeans. Och... Ett av paren är ett par blåa jeans. Det är i modellen Snake. För att det är typ den enda modellen jag tycker om. Jag tycker typ bara om högmidja jeans. Men ja, blåa. Vet inte vad mer jag ska säga. Det är ett par blåa jeans. Ungefär som nästa här. Också Snake. Svarta. Standard svarta. Det finns inte så mycket att säga om ett par blåa jeans och ett par svarta jeans. De är högmidjade. Punkt. Jag försöker säga åt mig själv att jag inte ska prata så jävla mycket om sådana saker. Sen hittade jag en, eller nej, det var faktiskt Emil som hittade den här hoodien. Men det blev jag som köpte den till mig. Så. Nu kan visa. Make art, not war. Tycker jag var lite fin. Och sen så ser den ut, har den så på baksidan. Stor och mysig. Gillar stora och mysiga kläder. Säger hon som sitter i en tight nättopp idag. Jajamän. Det sista ifrån lager 157 är ett par lite fladdriga byxor. I något så här glansigt material, men det ser ribbstickat ut. Jag vet inte hur det syns på kameran ens, känner jag nu. Jag hoppas det syns någorlunda i alla fall. Så det var lager 157. Inte jättemycket superspännande. Ska vi plocka undan det här utan att väsnas för mycket. Och nu tänker jag att vi går över på New Yorker. Och så sparar vi normal till sist. Känns som en ganska bra plan ändå. Vi kan börja med det som ligger faktiskt överst. För jag orkar inte annars. Köpte den här asballa jackan. Ser ut så på ryggen. Och är bara
sån på armarna. As cool. Så ja. Den fick följa med hem. Sen har vi en t-shirt i loose fit. Och den ser ut, gud jag ser ju inte ett jävla dritt vad jag gör just nu, men den ser ut så. Är vi någonstans där i mål? Jajamän. Så där är jag. Ytterligare en t-shirt i loose fit och den här är helt fantastisk. Ska se om jag får göra så igen. Asnice. Älskar. Jag tror till och med den hade varit cool att liksom ha över typ den här. Kanske bara jag som ser det, men ja. Men jag lägger det där. Syns det? Nej, det gjorde det inte. Bra. Plats. Kan man ligg still, sa jag. Så kan börja med ett tvåpack med såna här fluffiga strumpor. Ett par vita med röda hjärtan och ett par helröda. Men det är fluffiga strumpor och de är varma, så det är ju alltid skönt. Sen köpte jag ett trepack med trosor. Ett par ljusrosa längst fram och sen är det två par svarta. För tros, underkläder överlag kan man aldrig få för mycket av. Och på tal om underkläder kan man aldrig få för mycket av. Här har vi ytterligare ett trepack. Där har vi ett par typ tie-dye-aktiga. Ett par superrosa och ett par svarta. Som sagt, trosor kan man aldrig få för mycket av. Och på tal om det jag nyss sa. Ska vi fortsätta med den här? Som sagt, trosor kan man aldrig ha för mycket av. Men underkläder för 750 gången, lägg av nu. Jag köpte även matchande BH till de trosorna. Tyckte det var en assnygg färg. Så den är ju nice. Och sen äntligen så har jag nu köpt en ny svart BH. För det är med i någon vlogg, det vet jag. Så råkar jag ha sönder min genom att böja mig. Så nu fick det bli en ny svart BH. Äntligen. Sen. Nu är jag lite still. Nej. Det här kommer aldrig gå. Nej, det kommer inte. Jag får ha den i golvet. Undrar hur mycket min nya mikrofon tar upp av allt små ljud. Det får jag lösa sen. För det är också en sak jag skulle ha visat. Men den sitter just nu på kameran. Så det är svårt att visa. Men jag köpte en mikrofon. Ser ut så. Nej, för ni som har sett första flyttvloggen vet att jag nämner det. Att jag upptäckt att det piper. Ja, så jag hoppas det funkar som det ska nu. Men i alla fall, vi går över på normal. Vilket är sista påsen för den här hallen. Prassel. En varmvattenflaska. Så taggad. Den är fluffig och grejer. Det är lite mysigt. Sen köpte jag två par fluffiga strumpor. Därmed, för att varför inte. Ett par har i alla fall. Då håller jag dem väl här bak då. Så. Ett par med enhörningar på. Ett par med smileysar. Sen köpte vi en skrubbsvamp. För att det är gött att ha i duschen. Och så här. Skrubba kroppen med. Sen köpte jag lakritspiper. Och det är faktiskt inte till mig. Utan det är till min far. Han tycker om dem. Så jag tänker, superbra julklapp. Då behöver jag inte tänka så mycket mer. Han har inte så höga krav. Så godis är en görbra julklapp till honom. Där har vi kvittot. Det vill vi inte titta på. Jag köpte boob tape. För har ju tröjor och klänningar och grejer som är lite svårt att ha på och under. För att det ska se snyggt ut. Och enklare att ha sånt under. Sen köpte jag ett foundation puder ifrån L'Oreal. Det är deras infallible 24 hour fresh wear bla bla bla. Det är liksom ett foundation puder. Inget mer avancerat än så. Jag tycker det är fantastiskt kul att det står på tyska på den här. Men i alla fall, det är en torr olja i så här spray. Jag visar alla först och sen håller jag bara igen. Det är sån här paket med tuggummi. Och det är ju, det är shake, det är jenka och bubblicious eller något sånt där. Och både jag och Emil som barn älskade shake och jenka. Så jag säger att vi köpte fyra påsar. Av någon anledning. Men helt ärligt, en sån här påse kostade 12 kronor.
Så vi tänkte, varför inte? Åh, superroligt, eller hur? Tandkräm. Oh. Nu kastar jag och river grejer här. Jag köpte balsam. Vad bra det går för dig. Ja. Ja, för nu har jag hår i ögat igen. Kan vi försöka? Balsam. Så. Vi köpte en sån här skrubbborst-tjofräs. Ja, skrubbborst-tjofräs. Som vi ska ha i duschen. Så att man kan skrubba sin egen rygg. Nu, om du ligger still. Sen köpte jag två olika chai-te. Den här har jag köpt en annan gång när vi var där. I, jag tror det var Göteborg eller någonting. Supergod. Vanilla Dream. Och nu hade de Sweet Caramel. Så jag tänkte jag provar. Se om den är god. Vem vet. Kanske gör gott att ha ihop. Nu började jag få slut på utrymme här. Så då gör vi utrymme på andra ställen. Typ på mitt fönster. Och en del av vi tittar på det och bara, vad fan är det där? Det är tandborsthållare, eller tandborstfodral kanske heter i alla fall. Köpte dem för att ge till min mamma i julklapp. Och sen sista grejen som jag har köpt tidigare. En burk med sminksvampar i olika storlekar. Nu har jag verkligen slut på plats. Vilket är tur! För det är ingen mer i påsen. Så det var det. Jag hoppas ni har tyckt om den här videon. Har ni gjort det så glöm inte att trycka tummen upp. Och glöm inte att kommentera. Prenumerera och följa med på mina sociala medier. De hittar ni här nere. Precis som vanligt. Och glöm inte att kika in min selfie store. För den finns också länkad här nere. Jag tror den är ganska tom just nu. Men det kommer påfyllning. Förhoppningsvis inom kort. Ni får ha det så bra. Tills ses nästa video. Hej!